kan se igenom mig. Ja, hon har ingen bra tröja då. Nej. Jaha. Mm. Välkomna. Det är inte fredag. Nej, det är inte fredag, det är måndag. Jag åkte iväg på lite äventyr i helgen och då hann vi inte riktigt. Nej, det blev inte så. Men vi kör en måndagsvlogg istället för förra veckan. Så vi kommer väl att backtracka, så den kommer väl att heta vecka 37. Ja, det så vecka. Måste vi göra, annars så ställer det bara till det, tror jag. Och dessutom har det väl inte hunnit hända så himla mycket här sen på morgonkvisten. Nej, så, nej. Det har varit ganska lugnt i alla fall i Slack och sådär. Mm. Men det fungerar bra på Slack, tycker jag. Ni använder och ställer frågor och svarar. Precis. Och vi har, det är lite spännande när man in och tittar. Vi har, får ju en liten shoutout till Emil som har varit handledare i den här kursen så sent som förra året. Mm. Och nu är ute och jobbar på ett företag. Men han har visst lite tid att smitta in där också. Men han vill ju väl uppehålla sin ranking. Ja, han håller ju också rekordet i den som har skrivit flest meddelanden i Slack hittills på sådär... Vansinniga, vad var det? 50-60 000 någonting, eller var det? Va? Det var, nej, alltså, han var över 100 000. Va? Ja, det var kanske. Ja. 115 000 tror jag det var. Ja, han ville hålla på rätt. Två år. Ja, precis. Ja, hans fru var väl inte, eller sambo var väl inte så imponerad. Det var vi förstod. Men. Men ni får i alla fall snabba svar, vilket är kul. Ja. På tal om vi pratar om Slack och såna här grejer på distans... Det är inte många som vi ser av egentligen här på handläggningstillfällena. Det har varit väldigt sparsmakat, men det är mycket kommunikation i alla fall på Slack-kanalen. Så vi hoppas väl att ni får svar på era frågor den vägen. För det är väldigt få som har hittat till handledningen på distans på tisdagar och torsdagar mellan 10 och 12. Ja, alltså man kanske har missförstått det. När man tittar i schemat så ser man att det är en sal bokad. Mm. Och det är en sal bokad för våra campusstudenter som är på plats här i till exempel 414 och 412. Men samtidigt så kör vi ju handledningen parallellt på Slack. Så att jag, Mats och Edvin har det varit som har varit där de senaste gångerna. Så det är bara att gå in i Slack-kanalen den tiden som står och så har vi ett fint meddelande där. Och så skriver man bara upp sig på en lista och sen så betar vi av den här listan. Så nyttja det om ni har frågor till oss på något sätt så att ni inte missar det. Ha, vad ska... det hör på att säga, det är väl det enda frågetecknet egentligen än så länge, tycker jag, under kursens gång. Det är just den delen. Mm. Precis. Och det rör ju lite förra veckan, för vi hade handledningar förra veckan två gånger och totalt sett, vad kan det ha varit? 5-10 personer som dök upp? Ja, någonting i den där stilen och det brukar vara 30. Väldigt många fler. Ja. Så vi blev lite konfunderade. Men det kan också betyda att allting rullar på, att vi har fått bort saker som många ofta har frågat om tidigare, att vi har blivit tydligare. Det tror jag inte på. Nej. Det kan vara så i år. Ja. Ja, men nyttja dem. Titta i schemat så hittar ni det. Men det är tisdagar och torsdagar 10-12 normalt sett om ingenting annat händer. Du körde lite föreläsning. Kom in på det här med funktioner. Ja, funktioner var det, just det. Ja. Mm. Och så skulle jag lägga ut något exempel och det har jag glömt bort att göra. Men jag tänkte att jag skulle skapa ett rep och faktiskt lägga ut föreläsningsexemplen allt eftersom jag kommer ihåg dem. Yes. Just det räknades lite stränga och grejer där. Just det. Man får ta hänsyn till vissa olika saker. Och vad jag tycker man som student kan ta åt sig från det också, det är ju att du inte när du gjorde den här uppgiften bara började koda det första du gjorde, utan att du faktiskt... började. Nu hade du en whiteboard och det har man ju kanske, men i alla fall att man tar ett papper och penna och så ritar man upp lite exempel och så kan man fundera igenom. Alltid ett vinnande koncept att börja den vägen, tycker jag. Ja, vill man soppa till ordentligt då börjar man koda. Då börjar vi hålla på med tangentbordet med en gång och då blir det sällan bra. Nej, precis. Med ett annat så tar det väldigt lång tid. Ja. Så rita, det är alltid bra att kunna ha lite pilar och liksom skriva lite stödanteckningar och sådär hela tiden. Det hände förra veckan. Det var andra kursveckan förra veckan som jag tolkade. Och det betyder ju att nu påbörjar vi det här då, vecka 38. Påbörjar vi kursvecka 3. Och kursvecka 3 brukar innebära något. I alla kurser ska det innebära något, nämligen aktivitetskontroll, treveckorsregel eller andra uppropet eller vad man nu väljer att kalla det. I aktivitetskontroll kallar jag det vidare. Och det man ska göra då är att följa de anvisningarna som finns på kursens webbplats och klart rörande aktivitetskontrollen.
nu är Johan inne som lärare och ser det lite annorlunda ut här. Som till exempel att det står vilka deadline och tider som där. Men det står ju också i rubriken deadline 2019-09-19-8-00. Då måste man senast ha svarat på den här aktivitetskontrollen. Och det består helt enkelt att man anmäler sig i en grupp. Om du nu klickar på aktivitetskontroller så hoppas jag att vi kommer till ett litet meddelande. Får jag bara säga en sak, för att här har det tidigare år varit lite, det här är väldigt väldigt klart för er som sitter i Sverige och tidszon Sverige. Det kan vara bra att ni tänka på, ni som sitter i andra tidszoner, för vi har ju studenter alltid från USA till Asien, att vara lite uppmärksamma på de här datumen. Nu misstänker jag när det står så här, då har vi skrivit in det där datumet. Då kommer det att stå så överallt. Då står det överallt, för det är inget genererat. Nej. Så. Men sen när man kan klicka sig vidare så här, så kan det vara som så att det står något annat datum någon annanstans som inte är automatiskt genererat och knutet. Ja, jag skulle kunna... Nej, det är nog inget sånt datum. Nej, det fanns inte här faktiskt. Då kan det vara att den ställer om sig till den tidszon man sitter på. Så då kan man få lite skillnader. Så ni får vara lite extra uppmärksamma som är olika tidszoner. Allt vi lägger in i scheman och sådana här saker, vi förväntar oss att alltså, då är det tidszon Sverige, om inte något annat är angivet. Men Moodle kan ibland automatiskt göra om vissa saker, så var lite uppmärksamma. Ja, vad ska jag göra nu då? Ja, då ska man alltså välja den här gruppen och så save my choice, om man nu har det på engelska. Men det är inte bara det man behöver göra, utan det finns ju en punkt 2 där strax ovanför där det står någonting. Gör minst en commit till någon av de repron som du har fått dig tilldelat. Och det här gäller ju alla, även de som är omregistrerade på kursen. Så oavsett om man är nyregistrerad på kursen eller om man är omregistrerad på kursen, så ska man se till att man gör de här sakerna. För annars vet vi inte om ni är aktiva på kursen eller inte. Om jag ska vara extremt petig då, så gäller det inte bara att göra en commit, utan man måste också pusha den committen till GitHub. Ja, det är ju sant. Definitivt. Det är ju först då. Alltså se till att när ni går in på GitHub och tittar i något av era repon, så finns det minst en commit som ni har gjort där. Då är ni helt safe, för det är det vi automatiskt kontrollerar på då. Ja. För det blir ju inte sen så om det nu, när vi kommer till den här brytpunkten på torsdag här, när jag gör en slutgiltig check och sånt där, då ser jag till så att de som inte har svarat på aktivitetskontrollen, de avregistreras från kursen, och sen så efter att man blivit avregistrerad från kursen så blir man informerad om det. Bra. Det var aktivitetskontroll. Ja, det är inte mycket mer ord om det, tror jag. Nej, jag kom på en grej. Jag bara springer iväg så här mitt i. Lite petig. Jaha. Den tittar jag rakt in i. Ja. Så slipper vi lite skugga och grejer, och så syns vi lite bättre också. Ja. Jag glömde tända lampan. Nu kommer jag med totalt. Ja, nej, men det här måste ni göra. Det senaste datumet var det nu. Det stod där den 19. Så se till att göra det senast då fredag. Gör det nu. Senast på onsdag. Torsdag står det till och med att det är senast. Så gör det senast onsdag, så är ni safe. Varför gör vi sånt här 3-veckors upprop? Jo, det är för att helt enkelt se att ni är aktiva. Det finns en historik på universitetsutbildningar av att man helt enkelt registrerar sig på kurser man egentligen inte har för avsikt att läsa. Och då vill vi filtrera bort alla som gör så. Anledningen handlar ju helt enkelt om att vi inte ska få pengar från statskassan för studenter som inte egentligen är aktiva på kursen. Så är det. Ja, någonting annat då, när vi ändå är på den här platsen där. Ja, just det, du ligger inte ute med den nu. Nej. Men vi kanske ska göra så i alla fall. Jag bara tänkte vi kunde, för jag har sett i Slack-flödet där att det har varit lite frågor runt omkring hur får man tag i URL:en egentligen till de olika uppgifterna. Och då kan vi bara ta och gå till kursboken. Jag får med att vi pratade om det här faktiskt i förra vloggen också, men jag har också fått frågor om det. Men det kan vara bra att visa i alla fall hur som helst då. Och jag menar, då har vi våra övningsuppgifter och då kan vi plocka någon i del 1 A-nivå för futtiga funktioner.
Alltså här finns ju beskrivningen av uppgiften, och det som är intressant i det här fallet när man ska hämta hem en uppgift, man ska göra en subtree på den så som vi gör det här då. Den informationen står faktiskt högst upp allra först, nästan A-nivå, och sen så repo, så klickar man där på repo så kommer man till repot för övningsuppgiften, och den gröna knappen som vi har här nu då, det står clone or download, den kan man klicka på här, och beroende på lite hur man har det inställt, om man kör via SSH eller om man kör med HTTPS, så får man ju ställa in det såklart, men där är det bara kopiera helt enkelt den här strängen, och det är den som man ska lägga till som en remote. Mm. Och sen så brukar vi göra en liten shorthand där, du har ett kommando för det, och då är det ju helt enkelt, i det här fallet så heter den här exercise tiny funks, och då är det ju lämpligt att man använder tiny-funks ja. som den här shorthanden. Helt enkelt för att inte man ska börja blanda ihop saker och råka skriva över. Så det kan ju vara en bra. Vi försöker ju vara konsekventa på det hela tiden. Men unga man, precis som du visade där, gå in på repot som hör till uppgiften. Mm. Och sen givetvis, jag har fått fråga kring det också, med guiden här då. Här har du ju en arbetsgång med övningsuppgift och att komma igång med övningsuppgift. Mm. Tanken är ju att det där att komma igång med övningsuppgift är en guide som man kör varje gång. Man gör de sakerna som finns där i för varje ny övningsuppgift. Till sist lär ni göra det där, så då kanske ni inte ens behöver titta på dem. Samma sak med arbetsgången med en övningsuppgift, hur man jobbar med commits, hur man pushar det här till GitHub och så vidare. Det står ju där i, men det kommer ni också att lära er utantill ganska så snart. Hur långt bör man ha kommit vecka 37 tycker du? Oj då, det vet jag inte. Du måste nästan titta i studieanvisningarna som finns här ju. Och det är, då ska man väl ha hunnit med, tycker jag i alla fall, börjat sniffa lite på de här övningsuppgifterna. Mm. Sen har man hunnit med allting eller inte. Men alltså, har man gjort det, då ligger man väldigt bra till. Mm. Och dessutom, har man dessutom förstått, så är det ännu bättre. Så man kan väl säga att de här, kan jag tänka mig nu då vecka 38, att vi ska börja titta på de sista övningsuppgifterna där, va? Additionell kopia av array och sorterad kopia av array ska vi titta på den här veckan. Då kanske inte de ligger på del 1 då. Jo, det gör de. Ja, de avslutar den där. Ja. För då kommer vi börja prata lite om någonting som heter array. Ja, och det har vi inte gjort ännu, så det där kommer du att börja med på tisdag. Så att inför tisdag här kan det ju vara bra att försöka komma ifatt ner hit. Men precis. Då är man väldigt, väldigt väl med. Eller i alla fall att man ligger någonstans i den här trakten och kanske har gjort futtiga funktioner. Ja. Och om jag tittar då på statistiken över hur man jobbar här. Nu har jag lite krabb med det här, så jag får suttit och gjort lite för hand. Så kan vi bara nämna det att 200 stycken var antagna till kursen. 166 är registrerade eller omregistrerade på kursen. Och av de 163 så är det 153 som, eller 166 så är det 153 som har fått repon. Mm. Och sen så är det 124 som har gjort pushat. Ja, just det. Och sen så den här gruppgrejen då, är det 94. Så, men det brukar landa så här runt kring 120, 110-120 som läser kursen och är aktiva på den. Men det är några stycken här av er som har lyckats att anmäla er via den här gruppen, men ni har inte gjort någon commit och pushat den. Nej. Och det måste man ju göra. Ja. Alltså, den här veckan, föreläsning, handledningar, jobba vidare med de här övningsuppgifterna. Föreläsningen kommer då, som jag förstår det, att behandla det här med arrayer och vad det är för någonting. Ja. Sen kanske det är någonting jag ska säga också runt omkring det här med att om ni ser slackflödet, liksom att anmäla dig här till examination och sådana här grejer, så har det att göra med att det finns de som redan har hunnit med att göra den första examinationsuppgiften, har bett om att bli examinerade i förhand, så det är sådana som jag tar hand om vid de tillfällena. Ja. Och det är ju man ska inte stressa för, utan det där är mer att det finns ju vissa som till exempel har jobbat under sommaren med den här kursen och sådär, och det är mer också en liten Mats får en liten mjukstart och får testa att uppgifterna funkar så som jag har tänkt, om vi måste justera saker. Just det, var du sa det också. Ja. Mm. Mm. Ja, vi kommer väl till det.
För vi har ju upptäckt lite fel där. Jag vet inte om vi ska gå in på det nu eller... Ja, men det kan passa bra. Mm. Jag hade glömt bort det faktiskt. Ja. Vad är det som har strulat då? För det är ju alltid något som strular. Det är ju alltid något som strular. Ja, som men extra... alltså jag var ju, tyckte jag var så duktig här innan jag gick på semester här i början på juli. Att jag hade förberett allting, uppdaterat alla repon, alla dependencies. Vad det nu är för någonting. Mm. Det kommer vi till kanske. Och sådär. Och sen så när jag just skulle examinera de här som har varit lite tidigare avsedda, upptäckte jag att ojsan vad mycket lintfel. Alltså man kanske har använt ett semikolon eller flera semikolon. Man har inte indenterat koden rätt. Eller vad det nu, klammerparenteserna sitter fel. Det är alltså liksom hur man skriver koden. För kompilatorn spelar ingen roll, men för det mänskliga ögat och hjärnan så har den stor betydelse. Och då var helt plötsligt istället för att vara noll fel så var det då 40, 50, 60, 70 fel. Och det hade att göra med att StandardJS, den lintmotorn så att säga som vi använde oss av i den här kursen, hade de uppdaterat. Och det hade jag missat. Mm. För det gjordes någon gång här i slutet på augusti, början på september tror jag. Och det där fick ju till följd då att jag har varit tvungen att gå in och uppdatera alla repon. Och om du kan väl ta bara och öppna, det spelar ingen roll vilken du öppnar av de här, du kan ta futtiga funktioner repron där och sen den här informationen som jag har varit inne och ändrat i, alltså det är den som återfinns i packet JSON och det som står längst ner här nästan här nu, sorry, lite högre upp är det ju såklart. Då har vi dependencies och dev dependencies, och dev dependencies det är sådana grejer som vi använder oss av i samband med när vi utvecklar, helt enkelt sitter och skriver koden, och där hittar ni bland annat standard och så finns det någonting som heter snazzy också, Mocha och Kai också. Och Mocha det är ju ett ramverk som vi har för testerna och sen standard, okej, det är det som tar hand om lintningen, och snazzy det är snajsa till utskrifterna lite grann. Där har det stått version 12 tidigare. Av standard. Ja. Mm. Nu har jag satt dit en stjärna där istället på alla ställen för att jag ska slippa det här bekymret. Och med olika versioner. Och det här har ju fått den effekten då att många av er kommer då kanske att upptäcka att helt plötsligt när ni sitter och skriver kod nu då, när ni plockar hem nya övningsuppgifter, så kommer den att gnälla om på saker och ting som ni inte har gnällt om tidigare. Mm. För den stora grejen med den här nya kodstandarden, jag vet inte vad du har installerat i din dator här förresten, men det kanske vi kan se effekterna av. Det kan ju bli spännande. Du vill att jag ska starta någonting nytt här? Ja. Jag ska bara se för jag har någon form av övning. För det handlar lite om lätt och konst, nämligen den här som ställer till lite, som påverkar övningsuppgifter och hur de är utformade. Jag har inte hunnit gå igenom alla och funderat på dem runt kring de aspekterna, men det är inga större bekymmer egentligen. Ska vi se om du får igång någonting. Ska jag göra en ny test kan jag döpa den till. Katalog. Nu drar jag inte ner någon övningsuppgift här, tänker jag. Eller ska jag det? Nej, det behöver du inte göra. Det spelar lite jobb. Större roll. Utan jag går in i den där test och kanske skulle jag faktiskt... jag funderar på... Ballon. Har jag en PyCom-konsol som ställer till den? Nej, där kom den. Jag skapar mig en ny fil i test som vi kan döpa till app.js. Ja, vi brukar kalla det så. Ska jag bara börja skriva kod direkt? Eller vill ja, vi kan göra så här. Vi kan bara skriva... vill vi ha en sån? Det är väl alltid bra att börja med. Och sen kan vi bara skriva lätt någon variabelnamn eller lika med någonting. Och sen skriva ut den där. Ungefär så här kodar vi ju obehindrat så att säga, och nu vet jag inte riktigt om du
Kan du sätta dit ett semikolon här, ska vi bara se om du får något, om du har något verktyg överhuvudtaget installerat. Jo, men det borde du ha. Jag får inga fel på den. Om man ska se här nere. Där nere blev den sur. Jag vet inte varför jag inte får någonting i. Mm-hmm. Det vi vill ha igång här är liksom att det ska bli lite fel. Men prova här då att gå in i den underkatalogen, testa och skriva standard. Hepp, då finns det inte mera. Jag har nog inte installerat det på den här datan. Jaha, det kan vara som så att du har installerat tillägget bara, men inte... Ja, jag har inte... Mm-hmm. Ja, nu får jag göra en liten sån. Ja, det spelar ju sig mindre. Nu kan man vara där. Det här kan vara lite småintressant det du gjorde nu. Då står det ju password for. Men den ekade inte ut någonting. Det kan vara bra att känna till. Ja, just det, att det inte kommer punkter. Nej. När man skriver nu. Så, nu då. Ja, den säger ju då att jag har massa fel här, va? Too many blank lines. Ja, du får nog nästan höja upp det där, för vi sitter lite i vägen. Ja, det gör vi kanske. Jag tycker fortfarande jag är lite besviken på att vi inte får upp det i editorn. Ja, men det spelar roll. Här säger den ju två saker. Den talar om att hello is never reassigned, use const instead. Och sen talar den om att vi har för många blankrader i slutet. Och det var ju det jag la till här nu. Så om vi tar bort de där blankraderna och så sparar jag den där filen. Och så kör jag standard igen. Kommer nog gnälla om att den saknar en blankrad. Jaha. För jag vill den alltid ha en blankrad allra sist. Så. Men det som är intressant här nu, det är med felmeddelandet som återstår här. Nämligen det står... Vad är det det står nu då? Alltså never reassigned, yeah. Use const instead. Om du då går upp och tittar på koden, vad innebär det här egentligen? Det står ju hello. Ja, så hello har blivit tilldelad en sträng här och sen så förändras aldrig det värdet, utan den skrivs ju bara ut på rad 5 där bakom den här tipset. Då skrivs ju bara hello ut, och då enligt den nya kodstandarden så ska man inte göra på det här viset. Då ska inte hello vara en variabel, utan vi ska helt enkelt bara skapa en konstant som man kallar det då. Och en konstant initierar man en gång för alla, sen så ändrar man aldrig på dess värde. Så istället för lätt där så ska det stå konst. Och det är konstigare än så är det inte. Nu blev det ju grönt här också. Och då kör jag den där så... Ekar inte ut någonting och då är det inga fel här. Och här är ju en stor skillnad. Den här hello är world under hela programmets livslängd. Det händer ingenting. Det hade varit en annan sak om vi hade nu då istället tänkt att hello här ska vara en siffra. Jag är inte van vid att köra med det här tempot. Eller ett nummer ska jag säga. Vi säger att vi initierar den där till 0. Vi kanske gör en hello plus lika 1 någonstans i vårt program. Och sen så skriver vi ut den här. Precis. Det var ju det jag ville skulle bli fel. För nu så ser vi här att nu gäller den att hello is constant. Alltså det är en konstant. Mm. Den ska vi inte kunna ändra på. Och jag försöker ändra på en konstant. I det här fallet så hör man ju på det. Det ska vara en variabel. Ja. Den ska kunna variera sitt värde. Och då är det lätt som gäller. Och i och med att vi förändrar nu en variabels värde som vi initierat en gång på rad 5 här nu. Då är standard.js nöjd. Precis. Men så fort som vi, till exempel om du kommenterar bort rad 5 där, så kommer det bli som så att standard.js återigen tycker att det här minsann ska vara en konstant.
Och man får ju, när väl standard JS funkar i Visual Studio så får man det väldigt, väldigt tydligt när det är skrivet. Och det kan jag ju säga att en del av övningsuppgifterna utformar just på det här sättet att en variabel skapas och initieras det värdet. Och sen så är det er uppgift att på något sätt förändra variabelns värde. Så kör man testar den initialt så kan det ju bli som så att det blir fel, men ja, ni är inte färdiga med uppgiften helt enkelt. Det här är ju någonting och hålla lite utkik över. Här får man också vara beredd på att många exempel man läser i litteraturen också där gör just det här, alltså att den initierar en variabel och som den inte sedan ändrar värdet på, då bör det vara konst. Det är inte säkert man är helt konsekvent där. Anledningen till då kan man väl misstänka att man gör den här förändringen i standard.js, det är att det ska underlätta läsbarheten av koden. Att ser man hello initieras med konst så förstår man att den här kommer att behålla det här värdet rakt igenom programmet. Vi behöver inte fundera på om den får ett annat värde någon annanstans. Det var det om det. Det var det om det, ja. Ja. Jag vet inte, ska vi hålla det kort? Ja, jag funderar faktiskt på en sak jag vill säga bara, som kan vara bra att observera. Vi håller det kort idag, vilket är lite tanken med vloggarna. Men de här vloggarna och syftet med vloggarna är ju att fånga upp saker som har hänt under veckan. Som det här med konst, saker som egentligen inte är planerade, som inte fanns med i föreläsningarna. Givetvis så blir de här lite unika i det att vi säger inte samma sak nu som vi sa förra året. Nej. För att förra året så fanns det andra problem. Men om ni känner att ni är svultna på content, att ni vill ha mer liksom, så vill jag ändå då slå ett slag för att vi har faktiskt våra vloggar från förra året också. Och här ser ni då, den vecka 36, det var det första, den långa för att ni ska komma igång. Antagligen gjorde vi ungefär samma sak det året, att vi gick igenom hur kommer man igång med övningsuppgifterna. Tittar vi då på den här vecka 37 så heter den lintning, testning och debugging. Och här pratade vi ju då antagligen om lintning som vi gick igenom just nu också lite, men även testning och debugging. Så att är man intresserad av att liksom få ännu djupare förståelse för saker och ting, eller att man känner att det är någonting man inte förstår, titta även på förra årets vloggar då. Jag vet inte alls hur lång den är, men och här kan ni ju följa sätts på prov. Ska jag sättas på prov nästa vecka då? Ja, jag vet inte. Jag får titta på den. Ja. Men titta gärna igenom dem om ni känner att ni har tid i den ordningen. Alltså så följer ni samma veckoschema även där. För att vi har ju inte gjort några strukturella förändringar i kursen. Utan det följer ju samma schema. Vad jag ser fram emot nu är en föreläsning imorgon. Ja, Arrayer. Yes. Den är en rätt viktig sak. Ja. Vi har haft lite problem med ljudet där. Vi har väl hittat till viss del vad det där kan bero på då. Tack, jag fick ju lite hjälp också där på distans. Vi har suttit och diskuterat lite och det verkar väl handla om CPU-användning som är lite för hög. Så jag ska försöka åtgärda det till imorgon, så hoppas vi på att vi slipper de här ljudbuggarna under morgondagen. Men jag tycker inte vi säger mycket mer än så. Nej. Tack för det. Tack.